Välkomna till en custom map där jag ska samla 16 färger. Titeln står det i videotiteln. Och titta vad fint det där var. Och den heter 16 Dice. Jag har installerat en shader och jag kör resource packet som heter Vanilla BDCraft som finns på bdcraft.net. Den här adressen här. Så, nu vet vi det. Här nere hittade jag lite grejer. Vi kan hitta järn och emeralder. Och emeralder, det ska jag ha till gubben här uppe. Nu är det så här, på varje ö här ute så finns det en färg. Jag tror att det ska vara 16 öar. Så här har vi till exempel en swamp. En swampö med slimeblock där ser det ut som vara. Sen har vi då en svampö. Vi har... Jag tror det är sand där, inte snö utan en sandö med en liten pyramid man kan gå ner i. Och öken och så vidare. Sen bakom huset så finns det väl lite fler öar här. Ja precis, här har vi djungelö. Konstigt, jag har någon ö upp i luften. Jättesnyggt med de där lyktorna verkligen. Ascoolt. Och där har vi någon annan sorts... Vad är det för ben... Benö, alltså benblock. Så det är 1.10 det här. Och det ska bli skitcoolt att sätta igång med det här. Så jag har kört lite grann här nu bara. Och jag har fått en die. Det funkade inte med att göra dies från... Nej, jag kan inte hoppa över det här. Från vanliga... vanliga sådana här. Utan jag har gjort... Här ska vi se. Här. Jag har gjort rose red, light grey och dandelion. Men de behöver lysa. De behöver vara specialgjorda. Så de finns nog här ute någonstans. Av den här... villagern så kan jag köpa grejer. Jag kan få bröd till exempel. Jag kan lämna charcoal och få vanligt kol. Jag kan få weighted pressure. Jag kan, om jag har en weighted pressure plate så kan jag få iron ingot och så. Så det är mycket trevligt. Men jag tänkte att jag skulle... Nu ska vi se cobblestone. Jag ska göra en ugn här. Och sen ska jag sätta den där. Har jag någonting att bränna med? Det är i så fall den här oakwooden. Kan jag lite charcoal så får vi vanligt kol. Så vi kunde göra. Så där blir det då. Och sen tänkte jag steka upp lite järn och sånt så att jag kan ta emeralden också. Har jag ingen mer kobbel? Behöver bara två kobbel till i och för sig. Så kan jag göra en till ugn. Kan jag börja smälta järnet. Cobble. Jag tycker det blev jättemysigt med det här. Med texture packet. Charcoal. Det kunde jag lämna till han. Hur mycket behövde jag? En charcoal ger 3 kol. Mycket bra. Då fick jag 6 kol av han. Då lägger vi in lite där. Lägger in 3. Så smälter vi 8 stycken där då. Det blir skitbra. Sketa bra. Så där då. Charcoal. Så lägger vi in den där. Och där skulle jag ha. Där uppe säger vi. Nej. Charcoal ska jag ge till han. Så får jag kol. Mycket bra. Så jag kan egentligen dubbla. Eller trippla mitt kol. Jag har en weighted pressure plate. Som ligger där. Den var här uppe var den. Jag råkade ta bort den med handen ska jag känna. Den stod typ på någon av de här plattorna. Jag råkade ta bort den med handen och då försvann den. Så jag fick fuska in den igen. För jag visste inte riktigt vad jag höll på med. Så nu har jag den i alla fall. Så nu, om jag får... 3 stycken sådana så får jag guld. Och jag vet inte vad jag ska guld till. Men antagligen så är det någon... Ja, till det där. Till, precis. Golden apple. Och då får jag det här notch-äpplet. Sen då. Ja. Annars är det bara att gå iväg till öarna. Här har vi emeralder. Då får jag fiskespö. Och så kan jag lämna in fisk till hand. Då får jag stekt fisk och en emerald. Alltså det är ju lättare att bara steka själv egentligen. Och få emerald vad man än gör här. Vad fan ska jag med oak leaves till? Ska jag göra broar av det eller? För jag har väldigt mycket oak leaves här. Kanske där de vill. Huh! Men nu ska vi se. Där är järn. Och pinnar. Så gör vi en sån där. Och så tar jag emeralderna här. Sen ska jag nog ta med tusan gå ut tror jag. Vi gör sådär. Så ska vi trava iväg till en ö. Plonk. Plonk. Oh, det var farligt. Fint med månen där.
se om den och... Nej, och icke mer! Icke mer här, men runt knuten. Där under till exempel finns det en emeraldjäkul. Och där. Det blir nästan som ett nytt spel med det här, tycker jag. Det är lite spännande att köra med. Just det här är ju väldigt lik vanilla, liksom. Jag borde sätta upp lite odling här också, men... Jag vet inte... Oh, shit, det där. Jag vet inte ifall jag har så mycket vatten. Så mycket vatten när vi är tillsammans. Så. Trevligt, trevligt. Mysigt. Andesite vill jag icke ha! Så. Där kanske man ska sätta över ifall jag kommer trilla ner sen. Här har vi en gul bruma. Och det har jag inte så mycket användning av just nu heller. Okej. Okay. Vad kan jag få av de här grejerna då? Är något jag kan byta in mot bara emeralder? Jag kan få oak leaves för 3 stycken. Jag tror det är bra. Jag tror jag håller mig, så du. Oak leaves, dandelion lägger vi där. Bygggrejer här, säger vi då. Det blir jättebra. Och sen den där. Så! Nu är jag klar. Det finns keep inventory true på det här. Så att när jag dör så får jag behålla grejerna. Och jag funderar på om jag ska gå till... Oh, titta, ännu mera. Om man ska gå till ön dit bort och se vad som finns. För det här ska inte vara en speciellt svår karta. Jag tar det gärna sen. Utan det ska... Det ska vara en väldigt spännande karta bara. Titta, fint. Kommer solen. Och de här tror jag, ifall man sätter ut dem själv så försvinner de inte. Tror jag i alla fall inte. Hoppas inte det. Det här känns fan som... heter det? Lucky Islands. Oh shit, det är ju aslångt dit. Men de är kvar. Nice. Konstigt det var... För jag tittar i de här blocken och så ser jag vinesen på andra sidan. Känns som att de... Att de liksom växte från döven. Ja, det är sjukt långt. Shaden är i Optifine förresten. Den är förinstallerad i Optifine. Nice. Okej. Okay. Vad har vi här då? Är det en pressure plate, minsann. Och ett järnblock. Ull. Det var en gubbe där nere, va? Nice. Ska vi hälsa på. Hej fåret. Dig skulle jag vilja ta tillbaka till civilisationen. Och jag går ner här. Åh, det är... Ah, titta där, creepers. Ice creeper. Du, de här var ju de är inte alls is. De här är ju asfarliga. De här sprängs ju som attans. De är skitstarka, de här spray... Oh, där ja, Monster Hunter! Jaha, nu har jag slut på facklor här. Oh shit. Ah, shit! Okej. Okay. Okej, okay, det sprängs inte i alla fall. Vad fan är det där? Vilken konstig! Fick jag huvudet av han? Head. Ja, oh, visst. Why not? Det där inte hjälpa så jättemycket. Hej du! Där. Jag måste nog gå och hämta mer facklor. Så jag har till grottan där. Det är så lätt att bli lurad också av de här, att det är pressure plates. Så jag... Där var det! En pressure plate som hoppade över. Precis som jag trodde. Nu kan jag få järn, för det är 3 stycken sådana. Oh, hej! Så, då ska vi göra facklor och sen ska vi ner i grottan igen. Och ska kika läget där. Jag borde nu göra så här, va? Så! Vad var det jag skulle göra? Jag skulle lämna 3 stycken sådana till hand, så fick jag järn. Jag skulle göra facklor av kolet här. Jag fick ett
12. Vi gör lite mer, va? Det är lika bra. Like a Bray. Som man säger i England och Britain. Och USA. Sådär. Nu gjorde jag upp allt kol där. Så, gunpowder, block of iron. Jättebra. Suveränt, verkligen. Där, creep red. Det kan jag nog sätta upp här någonstans. Där kan vi ha det. Fint det blev. Inte. Nu har jag det också. Så, lite mat på det här. Och så kutar vi över här igen. Nu är jag klar. Då ska vi lysa upp. Det var en kista där till vänster också, ja. Trevligt. Trebrans. Ta den först kanske. Måste kolla, jag är inte så van med så här, jag måste kolla ifall det är järn. All right. Ah, titta mer, spruce leaves. Och även spade, efficiency och snowballs. Ah, är det snö det här? Det är snö, ja. Och det är sten. Så om jag tar den här spaden. Och... ah, nice. Så... man skulle ju få någonting... oh, av den här gubben. Om man gav han snö. Så, oh, titta där. Där ska inte jag förlora. Nu ska vi sätta grejer runt här. Ja, det är bra. Secured. The place is secured. Ice creeper. Jag ska försöka lysa upp här så mycket som det går. Så inga creeper spånar. Det kommer man säkert göra i alla fall. Sådär, va. Är det en lucka? Är det en järnlucka jag ser? Och titta där, ja! Die! Där fick vi den! Vår andra die! Trevligt. Nu fick jag en massa loot också. Ska jag nog ta järnet här när jag ändå är på G. Det här är ju en survival-karta egentligen. Så... det är liksom ingen adventure maps. Det är ingen sorts story, utan... när man kom in i det huset och sa gubben att typ att jag behöver 16 färger av dig. Vad får jag ut av det? Frågar gubben då. Du kan få mitt hus. Okej, okay. Ja, men då kör vi på det. Så det är liksom, det är den som är storyn. Så tar vi dig där uppe. Så där, ja. Så, ska se så att jag inte glömt någonting. Var det här? Är snö? Snö var det där. Och ull. Det var inget hemligt rum här, nej. Mycket bra. Och titta, där är järnblock också. Får jag massa loot hemma ju. Ja, tänkte väl det att det skulle vara något sånt där. Lurigt. Så. Järn bakom där också. Där under var det ingenting, va? Nej. Nej, då skiter vi den. Så. Oj. Det är massa farliga hål här ju. Man får verkligen vara försiktig. Nej, vi drar. Nice, då ska jag och lämna av massa skit. Vad är det där? Jag har en sån där. Varför ser jag den igenom här för? Det är någonting med shaden. Tror jag. Huh. Vart var det? Där. Ja, min bror. Och sen har vi då en ö här till höger om mig. Eller till vänster. Och till vänster är nog mycket bättre att gå. För det är inte så jättelångt dit. Då vet jag att jag har varit över där. Jag borde markera att jag varit här. Så, där är jag varit. Ja, jag skulle lämna av mig lite skit, ja. Jag skulle se vad jag fick av att lämna snö till honom. Varför man gjorde det? 40 snöbollar så får jag papper. Men man kan ju inte lämna 40 snöbollar. Det går ju bara med 16. Hur tänkte de här egentligen?
Det går ju inte. Borde lämna den och få lite mer brobygge, men det... Det får tiden utvisa. Rotten flesh. Block of iron. Kan jag faktiskt göra till... Järn. Wool. Iron trapdoor. Det börjar bli fullt här. Jag gör en till kista. Schmutt! Oj, oj! Ja, jag börjar komma någonstans här i alla fall. Okej, vi får faktiskt lämna... Pressure plate handlar också för lite järn. Och järnet kan vi smälta. Så där fick jag is. Arrow swiftness. Iron hoe. Ja, men det kan vara bra, just det. Man ska börja odla lite mat och så sen. Men det får bli en senare fråga. Nu vill jag ta mig över dit, tror jag. För det känns som att det är längre dit än... Nej, det kanske är lika långt emellan. Vi tar den här i alla fall. Det blir bra. Jag vet ju att jag inte kommer liksom dö. Om jag ramlar ner här, då förlorar jag väl alla XP. Men jag får liksom behålla alla grejer på mig. Eftersom det är keep inventory på. Så det känns inte som någon stor förlust ifall jag skulle dö heller. Och så kör jag på easy också. Det kan vara därför de var så lätta att döda de där monstren. Nice. Okej, vatten. Då kan jag fixa en infinite källa hemma hos oss. Grus. Måste finnas någon grotta här också, tycker jag. Här är jag. Slimeblock. Hej du! Din lilla slimeis! Vad har du på huvudet? Har du slimeblock på huvudet? Ha? Här fanns det inte mer än... En slimeis blockus. Men vi tar det. Kan vi ta. Jag vet inte till vad jag ska ha det, men... Det blir nog bra. Kanske finns någonting bakom. Här under där det finns en kista i alla fall. Nähä! Här då. Nähä! Mäh! Finns det inte... Finns det ingen skatt här? Finns det inte ens någon die? Då måste den finnas... Här uppe då? Typ inne i huset kanske. Det är sant. Instant health. Glowstone och grejer. Det är häxgrejer här inne ju. Jag vill inte börja göra potions och sånt. Socker, spider eye, glass bottle, potion of healing. Den är ju i och för sig väldigt bra att ha. Jag lägger den där glowstone dust och gunpowder. All right! Där fanns det vatten också. Där har vi en kista. Där måste det finnas dye. Nu ska vi se. Nej! Spawn slime, jaha! Vilka grejer, nu har vi plats med allting här då. Allt förutom poison vill jag inte ens ha. Vad var det här? Jump boost. Bottle of enchanting. Ja, nu måste jag faktiskt gå och lägga av med grejerna här. Det börjar bli kväll också. Men det spånar inga monster på öarna, eller? Det känns som att det bara är vid den där spåner... Vi spånar grejerna. Men jag har ju inte fått någon die! Är något jag glömt där? Fan, vad fint det är! Med lavan. Okej, okay. Men det får vara det här i alla fall. Jag kommer nog fortsätta med den här kartan och hitta lite mer dice. Jag trodde verkligen jag skulle hitta den. Jag har varit på två öar och... Först i början där och sen den andra. Men det måste finnas någon på varje ö. Men tydligen inte som jag
såg nu på rak arm där. Ni får jättegärna tumma upp där ifall ni gillar just den här typen av videos. Så blir jag väldigt glad att få reda på det. Jag ska se här. Vi kommer ses imorgon i Crackpack. Och då har jag faktiskt ingen koll på vad jag ska göra. Vi får se när jag börjar spela lite i modpacket. Se vad som finns att göra. För det finns ju en del grejer. Jag vill ju automatisera mer. Jag vill ju göra mer matgrej som gör mat åt mig. Sånt skulle vara kul att ha. Då slipper jag gå döda och steka själv och så. Men vi ses imorgon. Hej då.